Svea hovrätt fastställer den friande domen mot Martin Timell. Vad är din reaktion på det? Jag kan säga så här att min klient är förstås väldigt ledsen och besviken över den friande domen. Hon är samtidigt beredd på att det kan bli antingen en friande, och hon var också beredd att det kunde bli en fällande dom. Och det hade hon ju hoppats på. Jag kan också säga så här, ingen kan ta ifrån min klient det hon berättar om vad hon har varit utsatt för. Och nu måste ju hon förstås bearbeta det trauma som hon faktiskt bär på och försöka gå vidare i livet. För jag bedömer inte, som sagt, att det här är ett mål som man har möjlighet att få PT till i HD. Så att jag har inte hunnit idag, jag har suttit här i tingsrätten i ett helt annat mål. Jag har pratat med min klient, men jag har inte hunnit analysera domen tillsammans med henne. Men vi ska sätta oss noga, jag ska besvara alla hennes frågor. Och jag kan säga så här, hon ångrar inte att hon överklagade tingsrättens dom. Det var väldigt viktigt för henne att få veta om bevisningen håller och om den nya bevisningen ändå kan leda till en ändring av tingsrättens dom. Det är viktigt för den som är utsatt för brott. Men det är också samtidigt viktigt att man som advokat inte sviker sin klient. Och jag har ju hela tiden sagt att jag kommer aldrig svika min klient. Vi kommer att överklaga med den uppförsbacke och den motvind som ändå finns i det här målet. Att överklaga utan åklagare är ju ganska ovanligt att man gör. Det gör man inte om det inte finns en liten möjlighet till att det kan bli en ändring i hovrätten. Men nu har hovrätten avkunnat domen och vi får helt enkelt acceptera den domen.